Grattis Fire Burning med Alice. Jag tycker att du gjorde denna låten fantastiskt. Var precis som jag trodde. Du sjunger den jättebra. Den passar dig perfekt. Däremot så måste jag säga att det är otroligt svårt att göra den här låten live. Så att jag ger dig all credit för att genomföra det med live musiker. Den här är väldigt programmerad. Där håller jag med Laila i och med att den här låten har ganska svår trumbit med massa olika, det är massa så olika rytmer som ska hålla ihop. Så ibland fanns det en tendens att det blev otajt. Men det var inte bara från din sida, utan det var faktiskt från allihop här. Men det gör ingenting. I det stora hela så tycker jag att du strålar som den vackraste pärla ikväll, och jag tycker dina ögon glöder ikväll. Så det känns skönt att du är tillbaka. Ja. Redan sen första dagen vi fick stifta bekantskap med dig så har man någonstans tänkt lite på Robin. Så att det här valet var ganska naturligt. Nu tycker jag att du är bättre än Robin och har en intressantare röst. Du ska till Globen! Nu är jag nyfiken om han menar att du är bättre med en Robin eller en Robin. Robin. Det är ännu bättre då alltså. Hur är det att höra det? Oj, jättestort. Ja. Jag tycker att Robin är en jättestor artist och en artist som jag beundrar väldigt mycket. Så det är väldigt stora ord. Tack. Just det, men jag är lite sur här ändå på juryn. Det här skulle vara en låt att briljera i. Den är ju skit att sjunga. Ja, den är faktiskt väldigt svår att sjunga. Ja. Men jag tycker att det är väldigt kul att sjunga den och jag är väldigt stolt över att jag klarade av det. Ja.